Så jag urlar igen. Vi ska poppa dig liksom. Oh yeah, I got the Gucci. Yeah. Hej hej. Audition dag nummer 2. Idag är det alltså 9 februari. Vi är extremt exalterade. Det kommer så många idag. Skitkul. Ja. Lilla vi. Lilla vi, lilla vår. Nej, vad fan säger jag? Vår lilla dansskola. Nej, men jag vet inte heller, men det är kul. Ja. Som sagt, det vanliga. Häng med och kolla hur en audition på Mad Dance Palace kan se ut. Den kanske blir lite annorlunda än den ni såg förra gången. Mm. Men det blir kul. Mm. Mm. Vi äter. Som vanligt. Som vanligt. Men vi ses sen. Ja. Ja. Peace out. Vilken himla rivstart! Tack för idag! Tack för att ni kom! Ja. Hej! Hej och välkomna! Kom lite närmare! Jag heter Emma, det här är Veronica. Det är vi som är förmodligen era framtida tränare och det är vi som driver hela dansskolan. Skitkul att så många har kommit hit! Är ni nervösa? Vi har strukturerat om lite. Vi kommer att köpa en vibe först och sen så kommer vi köra hiphopen och sen så kör vi ett gruppmoment och sen så kör vi intervjuer. Och vi har kortat ner det här lite så vi ska sluta prick 14, för jag tänker att alla, ni har ju liv också så ni stannar här klockan 7 ikväll.
Även fast dansa är livet. Ja, ja, precis. Ni kommer köra en halvtimme på varje grej och sen intervjuer och sen är det tack för oss för idag. Då blir det bra. Mm-hmm. Ja. Strålande! Då så, ska vi börja med min koreografi då. Ja. Ja. Hit it! Just det! Jag vet inte om någon har varit inne på YouTube och kollat bloggen och sånt där. Vi bloggar ju. Vi bloggar väldigt mycket på den här skolan. Så vill man inte vara med så får man gärna säga det. Så att jag vet. Alla bara, okej. Yes. Bra, nu kör vi! Woo! Ha! Oh! Ha! Bam! Bam! Vi kommer att gå ha! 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 Ja, yeah. Sen så kommer vi att dra med armen. Sen drar vi med kroppen. Och sen så går vi upp och gör en liten krona på huvudet. Och då händerna går ut. Och tut tut! Ja! Yeah. Yes! Så vi är, vi är här. Coins. What? Da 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 da. And we live in a palace. Boo boo. Först efter juluppehållet liksom bara. Ja, ni har koppat. Härifrån kommer ni göra en. Ni kommer vicka ut med benet samtidigt som höger kropp lutar. Armarna bara släpp dem. För att sen kommer ni ta upp höger. Jag vill att ni fortfarande kollar mot spegeln. Sen när ni säger look in the mirror så kollar ni på handen. Mirror. Så ni gör en liten så här paus på 3-4. Då vill jag att ni liksom kollar verkligen spegeln bara. That's me. Yes. För att sen kolla tillbaka och boom, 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 boom. Så jag som jag har shoppat och ni gör en boom, ha! Mirror. Paus, 3-4. Tillbaka och boom, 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 boom. Så. Ni har freestylat på IAB. Sen kommer ni göra på en green. Jag vill att när ni freestylar försök att gå bak lite. Bara lite så här så att ni blir lite space. Så, ni kommer göra, nu kommer vi säga jump in the
Så hoppa. Då hoppar ni snett bak. För det är jump. Kom ni göra to the Cadillac. Så det är 1, 2, 3, 4. You can be my flicka. Girl, I'll be a flick on mama's sister. I would never make a promise that I can't keep. I promise that your smile ain't gonna never leave. Sharpest breeze in Paris. Everything 24 carats. Take a look in that mirror. Now tell me who's the fairest. Is it you? Is it you? Is it me? Is it me? Say it's us. And I'll agree, baby. Jump in the Cadillac. Girl, let's put some miles on it. Anything you want. Just to put a smile. You deserve it, baby, you deserve it all. And I'm gonna give it to you. Jag kan lära dig inget hem än bra. Spring inte in på stan och dom vet inte vart dom ska. Tror att dom kan flyga så dom hittar på mig. Men jag sattar tar det lugnt som om jag var på spa. Sätter mig och mediterar som en MCs blir bängar som på MDMMA. Lampan är tända men det är ingen MMA. Springer runt på stan och de vet inte vart de ska. Tror att de kan flyga så de hoppar från ett tak. Men jag softar tar det lugnt som om jag var på spa. Sätter mig och mediterar som en bododododa. Sjunger dubidabida som Frank Sinatra. Sätter dig i bakkant som reggae eller ska. Men jag tar det dag för dag som kejsera, kejsera. Och bladdi och bladda och dansar salasa. Åker ner till Agraba, snor alla din slampa. Kommer tillbaka med det feta som syndromet last attack. JB. Hej. Hur känns det? Jättekul. Du, vad hände? Det var jättekul. Är det bra? Ja. Bra. Hej. Hej. Hur känns det? Oj, vänta, nu syns jag bra. Sänk lite. Tyst. Det känns bra. Känns det bra? Hur känns danserna? Bra. Roliga. Vad bra. Svåra. Är vi trevliga? Ja, det är det. Tack så mycket. Hur känns det? Det känns bra. Vad bra. Oh my god, du gjorde det. Va? Jag fick gripa gamla. Vill du ha? Ja, jag vill inte ha. Hej, jag. Hej allihopa. Ja, som ni såg igår så var det väldigt mycket folk. Så roligt. Så jag och Emma hann inte riktigt prata in i kameran. Men ja, det var full fart med att bara köta koreografierna, dansa och bara titta på var och en. För att se vem som platsar i team. Men det var i alla fall superkul. Så många som var, jag tror det var 20 stycken. Ja, ni ser, det var fullt ös, medvetslös. I alla fall, jag och Emma blev klara kanske klockan 5. Efter all diskussion och planer. Och vi har smidit några planer. Men jag kom hem kanske klockan 6. Så jag har precis vaknat just nu. Ska äta lite frukost och bara namaste. Och sen ska jag ringa Emma och prata om gårdagen igen. Bara för att se ifall vi fortfarande är nöjda med det vi har valt. Och sen så, ja, får vi se hur det blir. Det ni fick se i vloggen är i alla fall lite hiphop. Ny koreografi på den. Dancehall och lite formationer och placeringar. Som vi gör väldigt mycket i våra teams. Ja, med det sagt, hoppas ni tyckte om vloggen. Och tack för att ni tittade. Vi ses. Förlåt. Titta min lille katten. Och det lille lille katten. Hej, förlåt. Oj. Hej då, Lås. Titta. Med det säger vi. Hej då.